Om du skär av en vanlig flaska på mitten här och sen snittar upp överdelen lite grann, så kan du ha den som penselförvaring. Man kan också använda en plastpåse, men det blir lite kladdigare. Här får plastindustrin en alldeles gratis uppfinning. Men då ska man göra flaskorna i två delar så att de är koniska och att de passar på varandra. Så tvådelad flaska som passar på vartannat. Skulle kunna gå med två stycken tandborstglas som är koniska. Tar av botten på den ena och trär den över den andra. Skulle kunna tänka mig det. Men det finns säkert bättre sätt. Glöm inte att tejpa igen här så. Det finns en risk när man lackar i solen, och det är det att det kan bli små luftblåsor i lacken. Fukten i trät blir innestängt. Men jag får passa dem här så att de inte, att det inte blir blåsor här. Då får jag ta in dem i skuggan. Annars är det ju väldigt fint torkväder just nu. Man kan riktigt känna fartökningen nu i den här rorkulten. Nylackad som den är. Vårkragarna lyser i kapp med solen. Päronen blommar. Äpplena blommar. Plommonen blommar. Blir det lika mycket frukt som det är blommor i år, ja, då blir det nog ett väldigt gott fruktår. Tulpanerna blommar. Här i skuggan så trivs tulpanerna. I alla fall när man ska filma dem. Maskrosorna hukar sig för gräsklipparen. Stenpartiet vaknar till liv. Vitsipporna breder ut sin vita matta. Grannens tulpaner står i vakt. Det är också lite pärlhyacinter.